Idag är hemsökta platser på Svartsjö slott som ligger ute på Färingsö. Det sägs spöka både i och utanför slottet och vi har träffat Yvonne Dider som är guide. Efter december 1559 när det börjar höras ett ljud från underjorden och då är det ett 50-tal personer från hovet som liksom går i god för att man har hört detta. Och det här ljudet pågår då under en 8-dagars period. De som bor på slottet börjar misstänka att det är djävulen som skriker från underjorden och bestämmer sig för att hämta hjälp. Fogden skickar faktiskt sin fru in till Stockholms slott och hon pratar då med drottningen där, Katarina Stenbock, som sen i sin tur pratar med Gustav Vasa. Och efter lite rådgörande så skickar de hit storkyrkans präst för att driva bort det här onda. Ja, den här prästen vill inte åka dit egentligen för att han tycker att sånt där är fånigt och det finns inga sådana där saker. Men när han kommer dit så hör han att den här rösten blir aggressiv plötsligt. Som att han känner av att det är en präst som är där och att den uppskattar inte att den har kommit dit. Det är nästan värre när han kommer så att det slutar med någon form av sån här exorcism. Prästen räknade med att välsignelsen skulle hålla ungefär 500 år. Nu har det gått cirka 500 år. Och vem vet, snart kanske vi börjar höra röster ifrån underjorden på Svartsjö igen. En prins, han kanske var 19-20 år på den tiden, sen han blev kung, reste en pyramid på platsen, en liten så här obelisk, där det stod inristat om den här historien, just där i parken, men den är försvunnit nu, så att ingen vet precis vad det var. Men om det är sant så borde det hända någonting snart. Från 1890 till 1960 var Svartsjö ett fängelse och inte vilket fängelse som helst. Hade man inget fast arbete eller fast bostadsort så var man i lagens mening att anses som kriminell och då skulle man tvångsarbeta åt staten. Så kallade nattboxar och då fyllde man slottet med 337 sådana här nattboxar. Och där var man då inlåst och sen den övriga tiden så fick man arbeta i jordbruket eller i stenbrottet och sådär. Så det var ett hårt liv, det var det. Idag finns inget fängelse på Svartsjö, utan ett slott fyllt med aktiviteter och guidade turer. Men vissa besökare hävdar att de har känt av olika saker, både i källaren och i ett av rummen. Att gått förbi slottet på kvällstid och sett då en kvinnogestalt sväva genom ett av rummen. Och då har det då varit det här rummet där drottning Lovisa Ulrika, där hon avled 1782. Det har varit personer här som har upplevt saker, framförallt nere i källaren. Där finns isoleringsceller kvar från den här fängelsetiden. Klart, där kan man tänka att det finns mycket vånda i väggarna kvar. Och vem vet, kanske finns det någonting nere i källaren på Svartsjö?